Det här är den allra första beskrivningen, vad vi vet idag, dokumenterad av postfunktionell huvudverk. Det är en spinal med kokain på August Beer. Det här är hans beskrivning, hur han kände sig och hur en postspinal huvudverk var. På eftermiddagen började det bli jobbigt, och sen så kunde han knappast resa sig ur sängen i nio dagar. Den gruppen som definierar det här är en grupp, alltså det finns ju en International Society of Headache, 2018, för några månader sedan, så kom den med en ny definition. Den tidigare definitionen var ju att, att, att man har en ortostatisk huvudvärk som blir väldigt jobbigt när man sätter sig inom 15 minuter, och sen så lägger man sig, så försvinner den. Så fanns det en del delkriterier i det här också. Nu har de ändrat det, och Då ser man att det är ett huvudvärk som uppstår inom fem dygn efter att man har utfört dura pension. Och I detta så ska finnas en ortostatism, och ingen annan förklaring. Bortsett från att det ska finnas ett lägesberoende, så finns det det här med tinnitus, dimsyn, och andra symptom också. Men det här är det huvudsakliga budskapet, att det ska inom fem dygn. Tidigare hade vi dessutom att den blir bra efter att vi har behandlat den med bladpatch. Men det här är den senaste. Men det som är, det är att, att vi kan inte idag ställa en diagnos på en postminal huvudvärk, utan har ha uteslutit diftdiagnoser. Med det menar jag, även om man är ganska säker på att det här kan inte vara något annat, så får inte vi försumma diffdiagnoserna. För det när vi försummar det, så, så blir det allvarliga skador. Vissa av de här diftdiagnoserna är ganska enkla. Det är spänningshuvudvärk. Migrän. Det är återigen primära huvudvärk vi pratar om här nu. Nu kommer vi till obstetriska komplikationer. Preklamci. Koffeinabstinens är inte alls ovanligt. Och så kommer vi till neurologiska. Tromboser, blödningar. Så att hur säkra vi än är att det här är rätt diagnos. Vet vi när vi upptäcker att det inte var rätt diagnos, oftast, det är att när vi har behandlat mamman och behandlingen inte har gett effekt. De försäkringsärenden jag tittat på så handlar oftast om att, att vi har gett en behandling. och Det är klart, med facit i hand så är det ganska enkelt att gå och säga ”Vad sjutton, varför tog du inte en CT?” En vanlig CT det tar bara 15 minuter idag att gå igenom tunneln och ut. Men försäkringsärendena man tittar på, så har vi behandlat patienten och sen har det inte gett effekt och ofta har nästa kollega kommit in i bilden och gjort en säte, och hittat andra saker. Och vad beror det här på? Vad vi åtminstone visuellt, eh, och har fått det berättat för oss, det är att vi gör en punktion, likvård läcker ut. Då skapas den en hypotension. Den hypotensionen leder till en vasodilatation. Kommer ni ihåg? monro Kelly-principen eh, om neurofysiologi, summan av volymerna ska vara konstant i huvudet, det ska vara konstant. Så att när likför försvinner så får vi en vasodilatation. Och Den vasodilatationen är både på vänssidan och på artärsidan. Och Sen får vi dragning av, av eh, meningerna, och då gör det ont. Det är den enklaste förklaringen vi har idag, och idag kan vi inte av etiska skäl testa det här. Däremot så kan vi visualisera det. Vi vet att det finns en annan tillstånd som heter spontan intrakraniell hypotension. Där ser vi, när vi gör MR, så ligger det väldigt mycket likfor utanför duran. Och på de här patienterna har vi också gjort radiologisk undersökning, och det ligger likfor utanför. Och den första som har i alla fall i Norden tittat på det här, och sett ligger det ligger utanför eller inte, det var faktiskt Torsten som i en studie, när de skapade aktan, publicerar det här och skriver liksom att när de har tittat så ser de att det ligger ungefär 100 ml likvår inom loppet av tre dygn. Nu får vi tänka på att det här är liksom 50 år gammal. Det var Torsten Gård och Frank, han som skrev kirurgiboken för många, många, många år sedan.